Jag gjorde så att jag googlade lite grann på vad heter det här, etno, alltså världsmusiklägret som de kör i Falun. Har kört då i 20 år eller mer, men inte i år. Men jag kollade på, var det 2017 tror jag, ja, från en konsert. Och då, där var en låt som jag har spelat för jättelänge sedan som hette Cykelhumpa. Så den räknas nu som världsmusik. Och den gjordes av en grupp som kallade sig för Grus i Dojan, som var verksamma på 70-talet, 1970-talet, tillsammans med en massa olika andra grupper från den här som kallades för gröna vågen. Storstadsmänniskor flyttade till landet för att få ett bättre liv. Och så sökte de spelkompisar. Och så uppstod det en massa grupper. Och alla de här grupperna hade väldigt konstiga namn. Det var Fläsket brinner, det var träd, gräs och stenar, arbete och fritid, samla mammas manna. Jag kommer inte på fler nu. Sol, vind och vatten kanske. Men den här då, Cykelhumpa. Den är alltså en sånglåt av gruppen då Grus i Dojan. Och den handlade om att oljebolagen, då på 70-talet alltså, de skulle bli jätterädda om alla sålde bilen och började cykla. Cykelhumpa. Pumpa. Cykel. Humpa är för övrigt en finsk dans. Och det, Grus i Dojan var Norrlandsbaserat, så att det är inte så konstigt. Den går i D-moll. Innehåller en del övergångstoner eller genomgångstoner. Det kan vara G och Gis, det kan vara D och Dis. Annars är det vanlig D-moll. Det går ungefär så här då. Stämman. Och då tar jag den sakta. Det är D-moll. Och A-dur.
ändå håller på, så tar vi en andra stämma. Som är lite basstämma. Den här är rolig att spela bas på. Det går att göra lite basgångar. Men andra stämman börjar på F då. Snett med flytt. Om du är där ute och flyttar armen bakåt och drar ett uppstråk, så flyttas stråken därifrån till dit och då blir det starkare. Och på ett nedstråk, om du flyttar armen framåt, så flyttas stråken mot stallet. Så att båda de teknikerna använder jag liksom för att få tonen att svälla i mitten på varje ton. Så där liksom. Hastigheten och vinkeln. Men det får vi ta på en tekniklektion. Nu tar jag låten två varv. Ett varv melodi och ett varv andra stämma. Tyvärr kan jag inte spela bas samtidigt eller gitarr, men det vore kul. Det här är en rolig låt att spela. Thank you.
för övrigt, jag har lärt mig den av Kalle Almlöf som var med i en av de här 70-talsgrupperna. Han var med i gruppen som hette Arbete och fritid. Okej. Okay. Den här låten vill jag gärna sluta så här. Det är den enda låt jag kan komma på som där det här töntiga slutet passar. Och det här töntiga slutet, det var ett väldigt vanligt slut i gammal all-time musik, amerikansk folkmusik. Och det hade till och med ett namn, det hette Shaven Haircut. Och i den här låten tycker jag det passar. Samman blir det då, nu ska vi se, var är vi då? Gröna vågen låt från 70-talet. Vad ett bra årtionde skulle jag vilja påstå. Hej.